Ja, nu kanske vi har flummat. Ja, och då behöver vi ta hand om... Som av en händelse. Precis. Så nu ska vi träna på att tvätta gången också. Ja. Det är också en viktig del att man håller gången fin, och det kan också påverka ljudet och även... Ja, finishen, alltså ja. Hur den ser ut. Och, det var ju som Don sa, en del väljer att aldrig tvätta sina gångar och en del tvättar dem liksom regelbundet. De kan ju en del efter varje användningstillfälle. Mm. Men vad säger vi, en gång i halvåret? Bör man ju minst man liksom tvätta den. Ja. Jag dammar av mina gångar en gång i veckan. Vi är i en yogasal, det finns ullmatter, det, liksom, det dammar upp. Skulle jag titta riktigt noga och säga att jag inte dammat på en vecka, då tar jag en sån här dammvippa helt enkelt. Sån här fin damm och liksom får bort det där. Mm. Det är också ett sätt där vi inte går på med det här silverputsen, vattenbaserade. Mm. Men det handlar ju givetvis om att ha en fin gång, men det handlar ju också om vördnad för gången. Vi primar den, vi bugar för den och så vidare, va? Och det är också ett led i det här att vi håller den ren. Mm. Och väljer man att inte göra det här, det är också ett val. Jag tänker på min första, jag visste ju inte ens hur man tvättar dem. Nej. I början, så att den har ju då ganska mycket patina, skulle man säga. Skulle man hänga en ny gång jämtligen så ser man att den är dassig, skulle man kunna ha ett annat ord också för. Den låter ju likadant, men den här, och det spelar ingen roll nu hur mycket jag går på med tvätt. Den blir inte bättre så. Den har liksom grott in sig. Liksom. Och jag vill inte gå på och gnussa, utan den är som den är. Liksom. Ja, har den blivit så ska man inte tvätta den för hårt heller, för det kan också påverka ljudet negativt om man har gnor för mycket. Ja, så det kan man låta bli. Så ta hand om den igång och tvätta den igång. Ja.